Efter en riktig rysare så stod Sverige som segrare till slut med 3-2 mot Norge i den här viktiga matchen idag. Vad var det som gjorde att Sverige drog det längsta strået idag, där Dan passade i Sveriges landslag? Det var framförallt vår energi där i slutet. Vi snackade mycket innan matchen om energi och ha koll på deras vänsterkanter, så ska det här gå bra. Er taktik innan matchen, tycker du att ni lyckades med det och få stopp på de spelarna som ni hade pratat om innan och sådär? Eller var det en kämpaseger? Ja, men de spelade inte riktigt som de spelade igår. En av vänsterkanterna gick ut på högerkanten istället. Så då fick vi nya anfallsriktningar från den andra kanten. Deras höger igår dödade inte alls mycket boll, så de var tvungna att göra någonting. Så det blev här nummer 14, vad han nu heter. Han fick hoppa in på högerkanten. Men den här segern, det innebär att ni går vidare i kvalet här nu. Hur känns det då? Otroligt skönt. Vi ska vinna över Grekland imorgon också, så vi slipper oktoberkvalet. Vad tror du är framgångsreceptet i matchen mot Grekland? Och vad måste klaffa för att vi ska lyckas vinna där också? Ja, vi måste ju hålla en väldigt hög nivå matchen igenom. Vi kan inte hålla på som idag. Första set har Norge ingenting att säga till om. Andra set kommer dippen. Tredje set börjar bra igen. Fjärde set börjar bra, men på slutet så... Ja, vi är inte riktigt där. Men sen så... Det är ju vinna eller försvinna i femte set. Så det var bra. Stort grattis och lycka till imorgon. Tack ska du ha.